Ja, som sagt, det var väldigt fint väder om man säger så, så det är väldigt trevligt, så att, väldigt roligt att komma ut och åka så här, så att, det är väldigt trevligt att se solen här då. Bara verkligen njuta av solskenet och det blåser skönt idag tycker jag, så att jag kan tänka sig att det blåser mer upp i fjälltrakten och sådär, så att, men det är roligt och skönt att bara komma ut nu, så att jag ska läsa på Pella snart, han som jag varit fast med förut på video, så ska vi hitta på något, så att, men ha det bäst, hej! Idag är det höstvind här då. Det är bara 4% i minnet kvar här nu när jag står här och pratar här då, så att det är då fredag 7 oktober här då. 15:16 är klockan här och så att här är en fin vy här som jag inte tänkt på så mycket så ofta då, när man står här då i det här kapellet här där vi spelar. Så att jag ska passa på att ta lite en liten filmbit här då med sen då. Jag ska ta, men vi måste hem och ladda telefonen nämligen då innan batteriet tar slut, så att, men ha det bäst, hej hej. Oj, jag vill passa på att plocka upp två flaskor som låg väldigt dumt här faktiskt, här från fiken. Ja, det brunna låg visserligen i kanten där, den andra hade skenat iväg liksom mot knuten här, liksom var nästan på väg ut i vägen, så de ska lämna till återvinningen nu då. Det var med den här plocktången där, så att man börjar halast ska plocka upp och sådär. Så nu ska de ner i tunnorna här borta då, där längst bort i hörnet. Ja, kväll får jag säga. Ja, just nu då så att, det är då fredag den 7 oktober, klockan är 20:54. Nej, 100% i minnet. Jag är på att arbeta som 17 här med videorna och sånt här då. Så att igår var jag och hälsade på Pelle då. Så att det är en video där som var ganska lång, så att det passade på att fick ut nu också då. Och ser man månen bakom, där bakom molnen. Det syns inte ställt igen där innan den kom fram där, så jag kan kika fram. Så här ser man nog kanske lite där. Ja, kolla. Titta fram lite då. Om jag får så. Så det fick jag ut och sen var det väl lite andra videos som jag fick, som jag redigerade om lite grann och klippte av lite grejer och raderade och klippte ihop dem och så där och grejer och så att det, så att det är lite jobb att göra det. Man kan bli ganska trött när man gör det, man blir liksom helt slut alltså, så man blir, jag ska se om man får se månen här lite grann. Ja, ta. Titta ut, säger månen. Ja, nu är det, kolla, nu kommer det. Vad fint. Wow. Nu är jag med månen igen och säger godnatt. Och där tittar jag ut igen. Ja, den kikar fram lite då i de här molnen. Ja, det har ju regnat innan och sådär, så men nu är det uppehåll, så det var skönt. Jag kommer ut lite grann och var tvungen att gå ut och vädra sinnet lite grann sådär, men när man sitter inne så länge och håller på det och stirrar på det där, så att jag
Jag får se, men jag har ju förberett lite grann då, så att det bara ska få till då, så att det, så jag har ju spelat det också då, så att jag passade på gjorde lite nya på hittar och med improvisation och sådär. Jag tycker det passar bra liksom att köra sådär mjukstart i början och liksom mjuka upp det, så blir det lite nya tongångar sådär, och det blir lite kontrast till det som jag brukar ha. Och jag har ju väldigt mycket blandat och sådär, men liksom det som jag brukar köra för dem och sådär, det som jag alltid har brukat haft och sådär, fast det varierar sig då hos oss. Så det är kul att hitta på lite eget sådär, så blir det lite variation och så. Så att, och det uppskattas, kolla som en stjärna där, kolla vad kul som stjärnan hittar. Roligt. Här kanske man får två. Kolla, kommer det här vara smäcken i näcken? Två flugor och smäck. Både måne och stjärna samtidigt här nu. Mitt i den här molnigheten. Det var kul. Så att. Nu ser ni väl den här stjärnan där och månen där. Så att, kolla, oj vad stark månen blev nu. Den är nästan rund faktiskt. Igår var den lite mindre. Det kanske blir fullmåne imorgon. Jag vet. Eller om det blir på söndag. Jag vet inte. Så att det blir tre. Oj. Det blinkar så här. Ja, naturen är häftig och det här universum också. Det är häftigt. Det var så coolt med den här boken jag fick tag på då. På våran isen till här då. Den här, jag trodde det var samma fos. Med den här klockan också. Om jag öser här nu så är vi tända. Men den här ska vi se. Så lyser det där ganska mycket där. Det är klockan 9 där. Och släcker jag nu så då ska de ha lite grönt. Så. Då ser man det så. Jag tog lite kort på den här lysegrönt så där. Så att det är okej. Ja, jag lyckades laga det här. Det var en sprint och så jag försökte klämma ihop den där plåten där liksom. Man ser där då. Det är den som sitter under då, så att sprinten skulle liksom ploppa in liksom i hålarna så där. Doing, så där. Så att, och jag lyckades fick till det så att jag liksom med tummen sådär trycka in den här sprinten under kanterna och fokusera in den då precis så att den skulle ploppa till in i hålet här. Jag hoppas att sitter nu så att jag har inte haft klocka på flera dagar nu då, så att, men det kommer inte ha en klocka med sig sådär. Alltså här på armen också, det är kul så jag skulle ha. Så att det blir nog den här sista tagningen här nu ikväll tror jag då, för sen ska jag ta ut och åka. Så jag fick ta på ett par bra vantar här ska vi se. Oj vad suddigt ska det bli då. Ett ögonblick här ska vi se. Oj, då kommer den då ett stort bok här, ska jag säga. En riktig lastbil här. Med... Oj, vad tjusigt. Så. Oj, vad kul. Vad det lyser fint. Oj, vilken grej. Ja. Ja, verkligen tjusigt för så här. Kolla vad det lyser. Det ser lyser som hela stjärnhimlen där ju. Vilken grej. Vad snyggt. Så här. Ja, det var verkligen ett tjusigt sammanträffande. Vilken. Ja, det här är tur att det. Fick med en sån flott långtråd här kväll också nu då, med massa fina lampor på sig som lyste upp så. Så det var kul. Så att nu kan jag släcka den där blinkande lappen. Jag ska till ta fram de här. Vad är det jag skulle göra i ett ögonblick? Ja, de här vantarna fick jag tag på då. De här var ju betydligt lite tjockare än de andra nu då. Så att jag ska testa de här nu då när jag ska åka hem den här vägen bortåt här. Så att så där, det är sådana här som är liksom riktigt så här då, så att de är lite tjocka, så att då det är sånt här också där, så att oj, men det regnar, så att jag tror det är dags för mig att få hem nu, för nu har jag fått haft kul en stund där, några minuter, så att den man ser att det regnar ju, så att men nu är det dags för mig att få hemma tror jag, så att jag säger ha det bäst och varenda med, hej hej.
Mm.